Här kommer skott och här kommer målet. Han drar till direkt. Ja, skyttekungen gjort mål också. Det är 2-1 för Landskrona Boys. Sadat Karim. Ja, det var någon situation där David Engström. Här, kolla på Engström där i den duellen. Får en smäll över pannan och näsan. Och Sadat Karim tvekar inte utan drar till direkt här. Ja, David Engström tycker att han ska ha en frispark där. Och fram och påpeka för domaren också att det är en duell